Jonny Tracker, nu ska jag fråga dig, du är i Kungsbacka nu. Om du får berätta om ditt största lopp genom tiderna som du har kört, vilket var det? Jag har kört stora lopp i USA som är det största landet kanske med prispengar och allting. Så jag har kört ett som heter World Trotting Derby som jag vann för 10 år sedan. Jag har också kört i Hamiltonian, men det var dessvärre ingen placering där. Mm. Hur var det att köra de här loppen? Ja, det är lite speciellt att köra i USA, det är som elitserien tycker jag. Det går snabbt och killarna är väldigt professionella och schyssta. Hon är nära 2. Nej, hon är 5-2. Hur var det i början av tiden när du började köra? 77 började jag köra lopp. Och då hade man alla drömmar och nu har man uppfyllt en del av drömmarna. Vart med och sett lite på jorden. Ja, det har blivit några lopp under åren. Ja, det har blivit några lopp nu. Det har varit 17-18 000 lopp när vi kör. Om man räknar ut det på i snitt i veckan, hur många lopp kör du? Jag vill säga så här, de senaste 4 åren så har jag kört ungefär 1500 lopp om året. Det blir 30 lopp i veckan. Så att, jag har jobbat väldigt intensivt med bara att köra häst. Det är så mycket alltså. Ja, det blir så mycket. Jag reser väldigt mycket så att jag tycker det är kul så att inget. Kaffe är klart, du ska köpa bröllop. Nej, jag ska möta Annette på filmen. Inget. Du sa att du tycker det är kul. Vad är det som motiverar dig varje vecka, varje månad då? Det är en utmaning. Det är en utmaning. Det är en tävlingssituation hela tiden och det är en utmaning att prestera så bra som möjligt. Kanske fått fatt på de där extra bra, som man säger, grejerna som är pokaler eller lopp som man inte har vunnit tidigare. Jag har fortfarande tävlingsinstinkt i mig så jag tycker det är väldigt kul att Det är alltid skillnad att köra olika hästar. Vad är tekniken när du sitter i sulken och kör? Är det någon speciell teknik du har? Nej, men nu tycker jag har så pass mycket kött på benen att jag har en fördel på många avseenden. Att jag har kört väldigt många typer av hästar genom åren. Och framförallt kört väldigt många bra hästar så jag vet vad många var bra hästar. Och de påminner i stort sett om varandra hästarna. Ja. Alltså sådana här professionella mördare i avundsviken. Och ligger och klickar då en 500 kort. Tänker ju det. Och så bara, vänta jag ska bara ta ett kort. Det kan vara ut så. Så, färdigt. Ett kort på, så är vi på matchen på bänken. Kom in perfekt, mina. Där ligger de i 1,5 timmar och klickar 7000 kort, vet du. Ja. Han bara tar det. Ja, har du någon favoritbana? Nej, som säger, Jägersro måste jag säga. Va? För att det har ju lagt grunden till mycket. Och sen har det ju Åby som jag tävlar på också tycker jag är väldigt bra. Så att jag måste säga att Åby och Jägersro och Halmstad är mina favoritbanor. Och sen Stockholm är lite speciellt emellanåt. Det är lätt alla gånger. Kungsbacka för dig. Har du varit i Kungsbacka förut? Jag har varit här några gånger faktiskt. Jag stannade till. Det var en trevlig start på Kungsbacka. Jag ska komma in i lite runt om 50-60-talet. Jag gillar när städer överhuvudtaget och alla miljöer man kan behålla lite äldre kultur på det. Så att det är mysigt stånd. Du ska inte bara se som trevliga källor. Nej, men jag menar när man pratar om det. Till slut då, Jonny. Brukar du avge nyårslöften? Nej, jag tycker det är en kul grej att läsa när alla andra avgör med det. Nej, jag tycker det är en grej som jag tycker är så viktigt. Men jag ska försöka bli bättre. Lycka till!
som är alltså sån här professionella mördare av en skicka. Och ligger och klickar då en. Kom in en perfekt mina. Där ligger de i en och en halv timme och klickar 7000 kort, vet du. Ja? Han bara tar det.